Hej och välkommen till en video. I dagens video är det så att jag kommer göra en vlogg. Det var ganska länge sedan jag gjorde en vlogg och jag tror ändå det kommer bli ganska nice. För det händer ganska mycket nya saker nu liksom. Jag har hemskola och allt sånt där. Tänk att jag tar med er på en vlogg idag, det är måndag idag. Där ni får se bara typ hela min dag, vad som händer, jag ska träna och lite allt sånt där. Så jag tror det blir nice alltså. Skriv i kommentarerna ifall ni vill fler sådana vloggar. Det blir någon typ a day in the life. Jag vet inte. Det är ganska många som vill se vloggar, så jag tänker att vi kör en vlogg idag. Det kommer inte bli den bästa, inte den längsta, det kommer bara bli en chill vlogg. Jag kommer antagligen, jag kommer vara mest hemma idag alltså. Jag kommer till det här sen. Men just nu är klockan 09:48, alltså 20:10 på morgonen. Det är måndag och jag ska gå i skolan egentligen idag. Nu är det så att alla som går på typ högstadiet och gymnasiet ska vara hemma från skolan. Och jag går i 8:an, jag är 14 för er som inte vet, jag är 06. Och då ska jag vara hemma liksom. Så idag ska jag gå i skolan, det är första dagen på hemskola. Ja, jag vet inte hur det här kommer gå, alltså jag har ingen aning. Om en timme, typ klockan 11, skulle man till skolan typ hämta mattebok sån där, så man kan jobba matte hemma. Det som händer idag är i alla fall att jag ska gå till skolan om en timme och typ hämta min mattebok. Det tar typ 5 minuter. Och sen efter det så har jag träning ikväll. Sen vet jag inte vad som händer. Ni får bara se vad jag gör liksom. Jag ska ju typ vara hemma hela dagen. Jag gick upp 10 i morse och redigerade en video som jag började få ut ikväll. Jag tror ni redan sett en video, det är den här retro FIFA 20. Jag kan visa, jag ska göra en thumbnail till den och sen ska jag ladda upp den också. Videon håller på att exportera nu så jag kan ladda upp den sen. Jag ska bara göra en thumbnail. Och sen ladda upp den på YouTube och sen, ja, sen får vi se. Jag har gjort en familj nu och håller på att ladda upp videon till YouTube. Så jag ska till skolan typ i halvtimme, så vi får se lite vad jag gör. Det är riktigt tråkigt väder ute, jag kan visa att det regnar skitmycket ute. Kolla här. Man kanske inte ser på video att det regnar, men det är inte nice väder och ja, det regnar, det kan jag, nej det är inte nice alltså. Wow. Klockan är 10:11 nu, jag ska gå till skolan nu. Jag kommer inte filma någonting för att det är bara konstigt att filma på skolan. Men ja, vi ses efter skolan, hej då. Let's go! Ja, men nu så är jag hemma och det är nice. Ja, just nu har jag redigerat lite på den här vloggen, det som jag filmat tidigare idag. Ja, du håller på att ladda här för jag håller på att fixa en timelapse som du såg förut. Jag har redigerat klart det sista och sen går vi ner och äter lite lunch för det är snart lunchtid. Klockan är 12:15. Kolla, men ja, vi ses efter skolan, hej då! Oj, vad smaskigt. Och sådär. Nu undrar ni säkert vad jag äter till lunch. Det ska jag faktiskt visa nu. Här har vi det liksom. Jag vet inte riktigt vad det här heter. Om det är köttfärspaj eller tacopaj. Det är så här köttfärs och så är det så här thai-botten. Vänta. Sa jag paj? Sa jag thai-botten? Jag menar paj-botten. Så här paj. Pajdeg och sen typ majs eller någonting. Det finns inte så mycket att göra nu för vi har inte fått några uppgifter till skolan och det regnar ute. Jag tänker att vi gör ett beat här i FL Studio. Så jag fixade FL Studio det här programmet och nu tänker jag att vi gör ett beat. Jag började köra ganska mycket beats. Jag har lite sample packs här men det är bara så här gratis från Cymatics eller vad det heter. Så det vet jag, jag är inte bra på det här. Men det ska bli, det blir nice alltså, det blir nice. Jag är inte jättebra på att köra akkord och så här melodier. Jag kan inte jättemycket om så här akkord och så. Vi gör den dubbel så den är på hela loopen. Och så ska vi ändra vårt pianoljud. För jag vill inte använda mig av vanliga FL-keys. Det funkar. Jag har inte Omnisphere eller Nexus eller någon sån här VST. Utan vi kör bara något vanligt. Det här är inte vad heter det? Citrus. Så vi tar bara något nice sound där. Det här var typ nice. Det kan vara nice för att vi kör detta fast baklänges, alltså reverse. Så då gör vi den till en sån här fil och sen klickar vi på reverse här, så tror jag att det kan bli nice. Eller så blir det jättebra, vi får se. Nu
Nu är vi klara med vår melodi, den blev helt okej. Jag tänker att vi går över på trummorna nu. Vi ska ha en clap, jag brukar ha ganska simpla trummor. Så typ en clap, hi-hat, en bas. Det här blev bitet vi kom fram till slut helt okej, men det jag gjort bättre liksom. Det funkar, det funkar. Det blev helt okej det där, vi var inte jättebra. Nu tänker jag att jag ska visa lite snabbt hur jag gjorde beatet till det ni hörde i intro som jag haft i mina videos någon gång. Först gjorde jag en synt och en bell tror jag, och det låter så här. Sen gjorde jag samma sak som vi gjorde idag. Vi gjorde allt reverse, vi gjorde allt åt andra hållet, och då låter det så här. Sen lägger jag till en clap på det här. En hi-hat. Och sen 808. Den här bytte jag tillbaka till vanliga melodin. Och sen gjorde jag lite dropp på det kan man säga. Och det blev nice alltså. Nu har det gått en timme sen vi gjorde det där bitet ungefär. Och jag har gjort lite den första typen av uppgiften man fick i skolan. Och bara chillat. Men nu tänker jag att vi ska äta lite igen. För äta är gott. Schwab. Just nu regnar det och temperaturen är 4 grader. De vill se jag lukta sopor, de vill se jag lukta sopor. Han är inte här. Idag är det tisdag och igår var det vloggen alltså i måndags. Jag filmade inget mer på kvällen än så här efter typ 4 på eftermiddagen. Jag bara spelade lite FIFA och sen gick jag på träning på kvällen och ville inte filma mer. Så jag tänker att det här är slutet på vloggen. Idag har jag haft lite så här möten med skolan, så här Google Meet och så. Så jag har haft lite mer att göra. Men jag tror det ändå blir nice där med att vara hemma. Vi får se hur det blir, det är bara andra dagen. Så ha det bra, vi ses med FIFA-video snart. Kungen du, kungen jag. Hejdå!